gratulerar Öster, en gammal fotbollsstorhet, till återkomsten till Allsvenskan. Och kanske framförallt Enköping, som för första gången tar plats i fotbollens finrum. Och så här gick det till. Enköping i grön tog ledningen i Göteborg eftermiddags med hjälp av Häckens målvakt Magnus Jonsson. 1-0 efter 5 minuter, Jens Gustafsson. Men det var enda gången i matchen som Enköping var i ledningen. Det blev en dramatisk målfest. Sista matchen för säsongen, kanske sämsta planen för säsongen. Och blåser storm och vi har vår sämsta match kanske för säsongen också med tabbe efter tabbe efter tabbe. Och så ändå så lyckas det gå vägen till slut, det är helt underbart. Häcken kvitterade ganska snabbt Enköpings ledning. Peter Folk nickade i stolpen och Jonas Axeldal slog in returen. Samma Axeldal gav Häcken ledningen med 2-1 i den andra halvlekens inledning. Men sedan fick Häcken Rolf Holsten utvisad. Laget var decimerat. Häcken fortsatte ändå offensivt och Dooley Johnson sköt 3-1 på Enköpings Henrik Johansson. I det läget av matchen var Enköping rejält skakat. Och Henrik Dahls frispark var bra. Han träffade ribban. Häcken hade ju en teoretisk chans att ta sig till en tredje plats och därmed allsvensk kval. Men Häckens offensiv gav kontringsmöjligheter för Enköping. Olle Kullinge till Peter Berggren var reducerat. Ett högeranfall på ungefär samma sätt gav också en kvittering 6 minuter efter reduceringen. 3-3, målskytt Niklas Norell. Faran var över för Enköping och det gjorde inte så mycket att Häcken kunde vinna på tilläggstid. Sista frisparken, sista målet, Henrik Dahl. Häcken 4-3 mot Enköping. Trots förlusten är Enköping alltså klart för Allsvenskan. Den lilla klubben med många egna produkter. Jag tycker vi har gjort ett bra jobb med små resurser. Och jag tror att det finns mer att ge hos många. Det är många som kan utvecklas i alla fall i laget. Och sen får vi se om vi kan hitta några guldkorn till laget. Det är första gången som Enköping får tillträde till fotbollsallsvenskan. Det finns allsvensk rutin på mittfältet och 2 bra forwards. Men i övrigt är nästa år naturligtvis en stor utmaning. Öster är tillbaka i fotbollsallsvenskan efter 4 år i division 1 och superettan. Vad betyder det här för din del, att ni är allsvenskan igen? Det betyder... Jag vet inte här på raka, men det är otroligt skönt och för allsvenskan är fantastiskt stort. Det var Johan som visade vägen på en underbart slagen frispark 20 minuter in i andra halvlek. Johan Mattsson 1-0 till Öster. De 500 tillresta supportrarna från Växjö hade inte åkt förgäves. Jag missar allt annat i livet, bara jag får Östergrupp i allsvenskan nu, så det är det viktigaste av allt. Trots regnsjuk plan bjöd matchen på mängder av målchanser. Café Opera hade de flesta och Daniel Arnefjords nick var nära att gå i mål för Café Opera. Istället gjorde Öster 2-0 i slutet efter en elegant uppvisning av Anton Axelsson. 2-0 till Öster. Är ni superettans bästa lag? Ja, jag tycker absolut. Ingen tvekan faktiskt. Hänger du med till allsvenskan också? Ja, också verkligen. Ja. Visst är Öster värdiga vinnare av superettan och kanske är en ny storhetstid på gång. Frölunda, som ledde serien inför näst sista omgången, var nu alltså bara 2 mål ifrån att missa kvalplatsen. Att de nu trots allt inte gjorde det skänkte möjligen tröst, men ingen glädje. Efter slutsignalen på Vångavallen i eftermiddags kan man säga att det var deppigt i Västra Frölunda IF. När Västra Frölunda gick på måljakt direkt dörde Otselak mot Trelleborgs målvakt Björn Levin. Trelleborg, ett av höstens bättre lag, trycker på men lämnar också ytor bakåt. Titta här så fri Ola Johansson är på högerkanten. Och det här gör Ola bra när han också ser på andra sidan där George Morad står helt fri. I den 28:e minuten 0-1, George sjätte mål. Visst är det lite Zlatan Ibrahimovic över honom. Samma spelminut, Trelleborgs forward, estländaren Vitali Gusev. Trelleborg fortsätter spela bra. Mats Liljenberg och Greger Andrievski, en farlig duo. Andrievski gör 1-1 i den 41:a minuten. 3 minuter in på andra halvlek avgjorde Trelleborg. Målskytt Greger Andrievski, hans andra mål. 2-1. Vad känner du just nu?
Besviken. Väldigt besviken. Vad var det som inte stämde? Ja, det är mycket. Vi vinner inte tillräckligt mycket närkamper. Andra halvlek så får vi en tidig utvisning. Och andra sidan så får de också en utvisning. Så att... ja, jag är besviken nu. Jag hittar inte ord. Men... vet du vad det här innebär just nu? En kvalplats. Brage, Västerås 1-0, Brommapojkarna, Åtvidaberg 1-1, Café Opera Öster 0-2, Gävle Assyriska 0-0, Häcken Enköping alltså 4-3, Mjällby IFK Malmö 2-0, Sylvia Ängelholm 1-0 och Trelleborg Frölunda då 2-1. Så här slutar Superettan år 2002. Öster och Enköping klara för Allsvenskan, Frölunda får nöja sig med kvalplatsen. Hade de gjort ett enda mål till hade de varit klara för avancemang. Brage, Ängelholm och Mjällby åker ur. Damallsvenskan var i praktiken avgjord före dagens avslutning, så det enda drama som utspelade sig i mästarna Umeås sista match var det mellan Hanna Ljungberg och en äldre herre vid namn Svarte Filip. Checklista inför sista omgången. Blommor, fåniga hattar, skumpa. Jaha, det här var det inte det jag sökte, men där stod de bucklarna i alla fall. Tre blåfrusna dansare och 2611 väl påpälsade kom för att fira guld och följa jakten på ett 77 år gammalt målrekord över 22 omgångar i högsta serien. Om det blir straff idag, kommer du ta den som vanligt? Nej, det tror jag inte. Det finns en som kan få ta den istället. Jag har försökt övertala honom att jag ska få göra det. Får vi se hur det blir. Har du sett till Filip? Nej, jag tror Filip han ligger och gnuggar händerna i sin grav. Svarte Filip hade ett grymt skott. Det har Therese Kapstad också. Och Laura Kalmari petar in returen. Umeås första mål mot Djurgården denna eftermiddag. Umeå jagade mål nummer 100 i årets serie. Hanna Ljungberg har gjort 38 av dem. Hon finns med framför mål, precis som Malin Moström. Men det blir Laura Kalmari som blir historisk målskytt. Mål nummer 100 i årets damallsvenska. Linda Dahlqvist, nummer 101. Anna Sjöström, mål 102. Och så blir det straff precis innan halvtid. Hanna Ljungberg kan bli historisk. Är det myten om Svarte Filips förbannelse vi ser födas? Ja, den där Svarte Filip som är och fifflar med huvudet. Nej. Man ska aldrig ta en straff när man själv blir fälld. Så är det så. IFK Göteborgs legend från 20-talet får sin jämlike i den 62:a minuten. Hanna Ljungberg gör 5-1. Ja, jag trivs med att ha rekordet tillsammans med honom. Det är nog fint sällskap. Men han fick inget SM-guld i året. Han fick ju inte det, men det har vi. 39 mål för Hanna och på sin 39-årsdag kan tränaren Rickard Holmlund dansa hem sitt och lagets tredje raka SM-guld efter 6-1 mot Djurgården. Sista omgången då, Alvik Sundanå 1-1, Bälinge Landvetter 0-0, Kenty Malmö FF 0-9, Malbacken Trion 0-3, Umeå Djurgården 6-1 och Älvsjö mot Hammarby 5-1. Umeå alltså klara mästare 2002 utom räckhåll för Malmö som trots detta tillsammans med Umeå har stått i en klass för sig, det ser ni. Alvik och Kenty åker ur. En av Umeås landslagsstjärnor, Tina Nordlund, kan komma och lämna mästarklubben. Den storsatsande sammanslagningen Djurgården Älvsjö är intresserad av Nordlund och enligt vad TV-sporten erfar är intresset ömsesidigt. Den svenska fotbollen tar så sakteliga slut. Skidsäsongen tar däremot sin början och vilken början sen? Tobias Fredriksson, Peter Larsson och Mikael Östberg. Världs- och olympiamästaren Tor Arne Hetland från Norge ställdes mot tre svenskar i sprintfinalen i Düsseldorf. Och det var de svenska åkarna som tog kommandot under de gröna löven på konstsnön längs ren. 500 meter från mål ramlade Mikael Östberg. Men dagen blev ändå en stor svensk framgång. För Hetland var chanslös mot de två där framme. Där Tobias Fredriksson på slutet fick släppa förbi sig Peter Larsson som höll undan in till mål och sin första världscupseger. Helt otroligt. Fantastiskt skönt. Väldigt gott. Är det, vad har gjort att du i år står på toppen? Ja, jag har inte haft en sjuk dag sedan i maj. Kunnat träna och vara frisk hela tiden. Åh, otroligt fokuserad. I damtävlingen blev Anna Dahlberg sexa.
Men för 24-årige Peter Larsson från Bergnäset var den här dagen det stora internationella genombrottet i bästa tänkbara konkurrens. Det är inte varje dag Tor-Arne Hetland får ge sig mot två svenskar. Med startnummer 59 hade Jessica Lindell Vikarby 15:e tid i första åket i premiären i söndag. Och här i andra visade den 18-åriga debutanten från Huddinge utanför Stockholm att det åket inte var någon slump. För i andra omgången åkte hon näst snabbast. Totalt kom hon sjua. Bättre än både Stenmark, Wiberg och Anja Persson åkte när de världscupdebuterade. Det var förresten en tävling med tre vinnare. Hosp Österrike, Flemme Norge och Mase Slovenien hade alla samma tid och fick trängas högst upp på pallen. Och fortsätter det som det börjat står det väl inte på för en Jessica Lindell Vikarby tar plats där uppe också. Och så har fem matcher spelats i hockeyns elitserie. Djurgården Brynäs 7-1, Frölunda Linköping 8-5, Färjestad HV 4-2, Luleå Leksand 3-1, Modo MIF 2-1. Frölunda, Djurgården och Luleå klättrar, men Timrå och Södertälje har ju inte sagt sitt ännu. De båda möts i morgon. Mikael Karlsson får vänta på sin första Grand Prix-seger i Speedway. Så här illa slutade det avslutande Grand Prix i Sydney. Tjecken Lukas Drymmel i vit hjälm i kollision med Mikael i semifinalen. Ännu en otäck smäll för Karlsson som kraschat flera gånger tidigare under säsongen. Dessbättre klarade sig Karlsson blåslagen från olyckan. Det blev en final utan svenskt medverkande. Även Andreas Jonsson nådde semifinalen. Hans klubbkamrat i Rospiggarna, amerikanen Greg Hancock, vann tävlingen före britten Scott Nichols. Trea blev Jason Crump från Australien som därmed tog silvret. Landsmannen Ryan Sullivan på bronsplats, redan klarade världsmästaren Tony Rickardsson, nådde inte ens semifinal. Henrik Anka Krona på hästen Candlelight slutade sjua i dagens hästhoppning i Århus. Och det var första gången som 23-åringen var med i världscupsammanhang. Han red felfritt i omhoppningen och ska vara riktigt nöjd med sin sjunde plats. Arsenals Edu blev i eftermiddags tvåmålsskytt på Highbury. Först utnyttjade han David Seamans svaghet. Lobben i eget mål betydde 1-0 till gästande Blackburn. Sen kvitterade han sitt eget ledningsmål genom att slå in en frispark i slutet av första halvlek. Dwight York avgjorde matchen till Blackburns fördel en bit in i andra. Och i och med Arsenals förlust kunde Liverpool rycka i ligatoppen genom en 2-1-seger mot Tottenham. Thailändaren Srichapan i röd tröja är klar för final i Stockholm Open. Detta genom att slå ut Tommy Robredo med 2-1 i set. Srichapan, årets komet på ATP-touren. I finalen ställs han mot chilenaren Marcelo Rios. Hans väg till final gick via en 2-0-seger över Hicham Arazi. Det är upplagt för en underhållande match i Kungliga Tennishallen imorgon. Glöm inte heller Sportspegeln 20:30 imorgon. Nu säger vi tack och hej.